Nu kanske ni undrar vart jag går. Till spelkontoret. Jag ska checka upp den här kameran. Var ska vi använda den? Den ser ju proffsig ut. Hur startar man den? Men det är varmt där, man. Shit, det där är ju alltså här. Nu kör vi. Okej, så det här är materialet vi ska liksom elda. Så här har vi tomteblås. Och sen så har vi massor av tändstickor här. Som vi ska se hur bra de brinner. Och nu ska ni skriva i kommentarerna. Vilken av de här tror ni kommer brinna bäst? Så skriv i kommentarerna. Så kör vi igång. Nu har vi tagit alla tomteblås och liksom virat ihop dem. Nu binder vi ihop alla tändstickor. Det här är Emils stoftljus. Tänk om den här kommer. Sen så filar vi. Sen så ramlar den och eldar upp kameran. Shit, det är mycket som vi behöver betala. Ska vi satsa på 1000 likes? Tjena tillsammans och välkomna till en ny video på Crash Brothers Gaming. Nu har vi lite nytt ljus, ny kamera, för vi är hos Play. Eller hur, Ludvig? Ja, det. Så vi har fått låna en studio. I den här videon, det vi ska göra är att använda den här bad boyen. Genom att vi ska sätta på den och sen så ska vi putta den här liksom och elda upp saker. Så vi ska bara se hur den här funkar genom att bränna upp lite chokladbitar. Mm. Så nu kör vi. Oj, där ja. Den smälter den. Den smälter den. Jädrans. Shit, tugga, stäng av. Kolla. Jag vill inte röra den där. Och det luktar bränd kex. Kex. Det här är jätteläskigt. Och det är så här man tänder ett ljus. Lyckades! Det rinner massa sten. Jag stänger av den. Stäng av. Det konstiga ring på min finger. Okej, nu kör vi tändstickorna. Det var bara att köra igång. Stackars doftljuset. Okej, nu tänder vi på den här. Oh my god! Nu kör vi med mammen. Tomteblås, just det, så heter det. Och vi får se hur det går alltså. Klara, färdiga, kör fram. Kick grannar! Vad hänt, Ludde? Jag vet inte! Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Hoppas ni tyckte den var nice. Glöm absolut inte att kolla in den videon. Och sen så kan ni prenumerera där.